Det är Bo Danielsson som tar ledningen för som Mikael Olsson. Det är fortsatt ledning, start nummer 2. Och jag gillar fint ifrån motorluckan på den. Start nummer 2, Bo Danielsson. Start nummer 26, Mikael Olsson. Och 67, Bengt-Åke Nilsson är alltid. Start ligger på 37. Darius. Ledning, start nummer 2, Bo Danielsson. Men den som går ifrån här i fältet. Jag har fattat Lennart, men det är nog för långt ifrån. Lennart Bergstedt, Lissa, 67, Bengt-Åke Nilsson.